Vad jag har köpt? Nej, lite grejer bara. Och ni har jordgubbar. Mm. Vad är det här? Det där, det är min Charlotte. Tänk att den ger lite sådär allmogekänsla. För att när hon kommer nu om 2 timmar, då är det superviktigt att jag visar upp den rätta bilden av mig själv. Vad är det för bild? Den rätta bilden utav mig, sån som jag är. En inkluderande och generös företagsledare. Jag får inte en sån kompis som sover över. Och jag får inte ens låna bilen. Och Åsa vill låna en flaska vin. Och du bara freakar ur fullständigt. Ja, fast det är väl ändå tack vare mig som vi har det här fantastiska sommarparadiset, eller hur? Ät upp nu, för nu kommer hon snart. Och då vill jag att ni två sköter er ordentligt. Jaha, beskriva mig själv med 4 ord. Oj, ja, inkluderande. Generös. Ibland kanske lite för generös. Spontan. Tålmodig. Harmonisk. Ja, nu blev det 5 ord. Ja. Låna bilen in till stan bara. Det är det som är så fint med mamma. Att hon är helt ointresserad av materiella saker. Ja. Rena hippen egentligen. Ja, sån är jag. Mamma är så okomplicerad. Det måste du skriva. Ja, okej. Okay. Det ska jag göra. Och säger aldrig nej till någonting. Till exempel ska min kompis Mattias sova över här idag. Ja, just det. Det gör han. Ja, men det är härligt. Kul. Jag ringer Sebastian också. Ja, gör det. Bästa sommarmiddagen. Grillat. Alltid grillat. Ja, det gillar jag. Superfint, jättefint. Ja, det är inte för mycket. Nej. Nej, nej, men vad bra, det känns bra. Hej! Hallå, hej! Ja, älsklingen! Det här är Åsa, min systra Mi. Jo, jag tänkte bara fråga om jag kan hugga en flaska vitt. Jag köpte bara massa öl, så att det går bra, va? Ja, det är självklart. Ja, toppen, tack. Behöver du inte fråga om det? Du, jag tänkte om vi kunde ta lite fler bilder nere vid udden. Är det ju strålande idé. Det är ju toppen. Ja, alltså klipporna där nere, det är min favoritplats. Ja, fint. Det gör vi. Den här rislingen är ju helt fantastisk, va? Ja, jag tar några sådana. Tack. Systra Mi. Mm. Hej. Kan vi gå ner och titta då? Karo? Ja, såklart. Vi går till klippan. Ska jag hjälpa dig med den där? Det går bra. Ja. Det går jättebra.